Okej, då var det 5 minuter kvar. Hör ni det? 5 minuter. Är det någon som skriver en sekund över det? Ja, då är jag så på avlägsen hand. Jag har gjort det förut och jag tvekar inte på att göra det igen. När den här snackpotten är klar, ja då är tiden ute. Det tar faktiskt bara 5 minuter. Ja, fortsätt! Alltså jag kan ju ingen av de här frågorna. Nej, inte jag heller. Vad fan ska vi göra för någonting? Nej, jag vet inte. Men kom på någonting. Men jag kan väl inte bara komma på något. Jag vet inte vad vi ska göra för någonting. Kiss, man får inte prata under provet! Det är alternativ. Så jag antar att vi bara kan fylla i något alternativ. Bara chansa eller så. Ja, det är smart. I sådana fall kommer vi åtminstone få en tredjedel. Ja, precis. 3. Nu kör vi. Jag har tagit mitt prov seriöst. Va? Vänta, vad menar du nu fröken? Vi gjorde vårt bästa. Ja, vi gjorde vårt bästa fröken. Ni har skrivit in A. I alla kolumner. Ja, så kan det ju bli ibland. Men vi måste ju föra i det vi tror rätt. Ni trodde att det skulle vara A i alla kolumner. Vårt bästa kanske inte alltid är så jättebra, men det är det enda vi har fröken. Ni får F! Nej! Stopp. Du hade inte tänkt fylla i alla A-alternativ? Kanske. Gör inte det. Ifall du gör det så kommer inte där de tror att vi tar provet seriöst. Men va? Varför skulle hon inte göra det? Därför att sannolikheten att alla alternativ är A är oerhört liten! Fast han har rätt. Den är väldigt liten faktiskt. Okej. Inte alla A. Precis. Nu kör vi. Alternativ B. Ni får ett! Nej! Stopp. Du hade väl inte tänkt fylla i alla B? Nej, jag är inte dum i huvudet. Eller vad hade du tänkt göra? Nej. Ni borde fylla i alla svarsalternativen på random om ni ska ha högst sannolikhet att komma undan med det. Vi fyller i helt random. Absolut. Nu kör vi. Hur fan kan du veta? Men vad har du för belägg för det? Fråga 21. Har ni fuskat på det här provet? Ni båda har fyllt i ja. Nej! Jo! Ursäkta, jag menade nej som i varför fyllde vi ja på den frågan? Inte nej, det var inte det vi fyllde i på den frågan. Så det var mer liksom riktat mot mig själv. Ja. Så varför gjorde jag så? Ja, okej. Men ni får fortfarande F! Nej! Jag menade nej som i nej, vi fick F. Inte nej, vi får inte F. Liksom, det var inte riktat mot dig, det var mer riktat mot mig. Liksom. Det var till mig själv jag sa nej. Ja. Men är vi klara här då? Vi kanske kan lämna klassrummet. Ja, eller så stannar ni här med mig. Nej! Där var det riktat till dig. Vi vill inte vara här. Så. Alltså jag tänkte, det kanske är bäst ifall vi läser igenom provet först. Så att det inte finns någon fråga som är typ så här: har ni fuskat på det här provet? Du har rätt. Jag sa inte! Men du ser på det! Okej, då läser vi. Nu kör vi. Alltså här provar vi pissenkelt ju. Ja, jag vet. Alltså, varför är vi ens här nu? Nej, jag vet inte. Men ni får F.
Nej, det verkar som i min fantasi. Vänta, jag ska bara sluta fantisera så kommer ut härifrån. F. Släpp ut mig ur din fantasi, Victor. Jag vill inte vara i din fantasi längre, Victor. Jag vet. Jag ska sluta fantasera nu. Nej, Victor, den kollapsar, Victor. Ditt system kollapsar, Victor. Kom igen, sluta fantasera. Victor, det här provet var ju pissenkelt. Ja, jag vet. Alltså, jag kan alla svaren. Ska vi köra, eller? Vi kör. Time's up, motherfuckers! Vill du hålla er på? Ja, men absolut, fröken! Här har du mitt prov! Gärna får F! Förresten, klassresan nästa vecka, den är inställd.